Tjenare, The Fat Car här. Du är en favoritleverantör av premiumkött och idag ska vi inte sälja någonting, idag ska vi ge bort någonting. Jag står här med våran superhäftiga produkt Butterbeef. Det är en hängmörad superhärlig entrecote som vi har klätt in i rent smör och sen får den mogna ytterligare. Så den här är mognad i 25-30 dagar. Den här har ni chansen att vinna. Vi kommer att välja 5 stycken vinnare och det enda ni ska göra det är att dela och gilla den här filmen som ni just nu tittar på. 5 stycken vinnare, vi kommer att dra dem här i nästa vecka så att den här underbara biffen har ni på posten eller i våran paket rättare sagt till nyår. Så 5 stycken vinnare, ni har chansen. Hjälp att sprida matglädje. Hjälp att sprida The Fat Car. Premiumköttleverantör online. 2 saker. Titta, gilla, dela. Så har ni chans att få den här härliga biffen hem till er. Hoppas att ni gör som jag tycker. Och hoppas att ni vinner. Ha det så gott. Hej!